fiskar. Ja, han har fått sparken från elevrådet. Erik är vår nya kandidat som vice ordförande. Han är min vän. Sven är en riktig kompis. Lill-Erik? Det gick inte att jobba med Åke. Vadå då? Han kallades som en ripa för en påse skit. Men inte ni ihop? Va? Åke och jag? Ja. Är du inte klok? Vi är bara kompisar. Precis som du och jag. Hej Paulina. Och vem är det här? En ny potentiell röst kanske? Nej, det är bara Bert. Bara? Sven Ripa. Blivande elevrådsordförande. Jag är din kandidat. Jag är din vän. Visst är han fin.